Tänk dig följande scenario. Du vill göra din dator en tjänst. Din Windows-dator behöver lite städning, så du installerar ett städprogram som heter CC Cleaner från tillverkaren Avast, som är en välkänd tillverkare. Det här känns ju tryggt, eller hur? Problemet är att när du installerar den här så installerar du också malware, för att en buse har stoppat in skadlig kod i det här programmet. Så att ett program som ska göra gott kommer i själva verket att göra ont. Det drabbade 2,3 miljoner användare med den här versionen som låg ute mellan augusti och september. Det här är ju naturligtvis inte bra. Det väcker stora frågor runt det här med vem kan man lita på och hur ska man hantera sin säkerhet och sitt skydd när man tomtar runt där ute på internet. Det är ju lätt att falla för ett sånt lockande erbjudande som gör din dator snabbare och får din dator att må bättre, och så i själva verket så är det ett buset program. Jag tror att lösningen på det här helt enkelt är att vi skruvar på huvudet ordentligt. Och jag kan säga så här, alltså för min del, visst jag kör Mac och Mac är lite mindre utsatt, men jag har aldrig, peppar, ta i trä och allt det där. Jag har aldrig blivit drabbad av något virus eller av något annat bus. Och jag tror helt enkelt det är att jag tar det där lilla extra djupa andetaget innan jag installerar någonting, så researchar jag. Jag går till och med till Reddit och kollar om det har skrivits någonting om det där. Jag googlar naturligtvis titlarna och ser på de senaste inläggen. Är det någonting som diskuteras runt det här? Verkar det här vara en bra och trovärdig grej? Och samma sak är det ju med länkar man får ifrån vänner. Ni vet, det kommer på Facebook så här. Titta på den här videon. Och då är det ju bara att kolla så här. Skulle Joakim som skickar den här länken till mig skriva på det här viset? Är det hans tilltal? Är det hans ton? Och är man det minsta lilla osäker där, så dubbelkolla med avsändaren först. Hjälp inte till att sprida det här skitet heller. Är ni med? Alltså det är lite grann som att vaccinera sig. Alltså vi måste ta vårt ansvar för helheten här och se till att vi inte infekterar våra datorer och telefoner. Men vi måste också kanske vara lite försiktiga med de här falska virusvarningarna. Ni vet, det får nyligen omkring på Facebook om någon snubbe, namngiven snubbe med hundbilder och vad det nu var. Och blev man vän med honom så var ens Facebook-konto hackat direkt och fire and fury skulle regna över en. Ja, ni vet sådär. Samma sak där egentligen. Skruva på huvudet, klura lite grann. Är det här troligt? Och i detta fallet kunde man ju gå till viralgranskaren till exempel på Metro och kolla direkt att nej, men det här är bara fake alltihopa och då ska vi inte sprida det. Så överhuvudtaget, long story short, hantera din internetnärvaro, ditt surfande, dina datorer, dina telefoner med en viss försiktighet. Överreagera inte, ta de där djupa andetagen. Och dubbelkolla med antingen den som skickar någonting till dig eller med en bättre vetande. Är det här någonting som jag ska vara försiktig med? Och hej, be careful out there. För det är inte en speciellt vänlig värld längre.